finns många positiva hälsoeffekter av fysisk aktivitet. Vi vet mycket kring den fysiska hälsan, men vi vet lite mindre kring den psykiska hälsan. Så därför så startade vi delprojekt 1 för att studera samband just mellan fysisk aktivitet och psykisk hälsa och kognitiva förmågor. Studien kom till därför att vi såg att det allmänna kunskapsläget kring fysisk aktivitets koppling till hjärnans hälsa inte alls räcker till för att kunna ge råd till skolor och individer hur mycket man behöver röra sig för att hjärnan ska klara sig bra. Vi vet inte heller vilka mekanismer som ligger till grund för det här. Och vet vi inte detaljer om hur mycket man behöver träna eller hur lite man ska sitta still eller vilken kondition man behöver ha, ja, då saknar vi också de verktyg som vi måste ha för att kunna designa insatser i skolan för att skolungdomar ska få en bibehållen god hjärnhälsa. Vi vet att majoriteten av svenska barn och ungdomar rör sig för lite och sitter för mycket. Så hur mycket ska de röra på sig? Riktlinjerna är att de ska röra på sig 60 minuter på minst måttlig intensitet 60 minuter om dagen. Men också 3 gånger i veckan på en liten högre intensitet som stärker muskler och skelett. I delprojekt 1 genomförde vi 2019 någonting som kallas för en tvärsnittsstudie. Och det är när man gör en studie om man tittar liksom hur det ser ut i en ögonblicksbild kan man säga. Hur ser det ut i den här populationen just nu? Och vi tittade på skolungdomar och vi ville se vad det fanns för samband mellan både fysisk aktivitet, stillasittande och matvanor när det kom till just hjärnhälsa. Och där tittade vi både på psykisk hälsa och kognition och lite andra utfall. Och i den här typen av studier så kan man bara titta på hur det ser ut just nu. Man kan inte se vad det finns för orsakssamband, varför man ser de här sambanden. Totalt var det 1139 elever från årskurs 7 som deltog. Och de kom till GH tillsammans med sina klasskamrater och lärare under en förmiddag för att delta i den här studien. Det de fick göra när de kom till GH, det var att de fick delta i olika typer av tester. Dels fick de göra ett kognitionstest som är ett form av minnestest kan man säga, som de genomförde på en dator. Och det genomförde de som i en klassrumsmiljö kan man säga, så att man ska simulera hur det funkar i skolan eller liksom vad det är för miljö de har där. Sen fick de även en rörelsemätare som är en liten mätare som sitter på höften. Och den fick de använda under 7 dagar. Och det är ett ganska detaljerat mått på fysisk aktivitet där man kan titta både på stillasittande och mer högintensiv fysisk aktivitet och lätt fysisk aktivitet. Så man kan göra skillnad på intensitet där. Så när vi undersökte den fysiska aktiviteten uppdelat på olika intensiteter så kunde vi se att ungefär 75% av den vakna tiden spenderades i stillasittande. Och det motsvarar ungefär 10 timmar om dagen. Och en lite lägre andel, ungefär 17%, spenderades i låg intensitet. Och endast 7-8% var i den måttliga till höga intensiteten. Det vill säga när man går typ som en rask promenad och blir lite mer andfådd. När vi undersökte hur många som nådde rekommendationen om fysisk aktivitet så kunde vi se att 37% av pojkarna och 25% av flickorna nådde rekommendationen. Så pojkar når i större utsträckning rekommendationen jämfört med flickor. Ungdomar med olika typer av funktionsnedsättningar var välkomna att delta i vår studie. Då pratar vi om funktionsnedsättningar som motorikproblem eller inlärningsproblem och syn- och hörselnedsättningar. Vi såg att bland de ungdomar som hade funktionsnedsättningar då var det en mindre andel som uppnådde fysisk aktivitet i rekommendationerna jämfört med de som hade inga funktionsnedsättningar. Eftersom vi såg att en stor andel av ungdomarna inte nådde rekommendationen och att en stor del av tiden spenderades i stillasittande så finns det olika sätt som man kan öka den fysiska aktiviteten på. Till exempel så kan man göra mycket i skolan och där når man alla ungdomar. Till exempel genom aktiva rörelsepauser, aktiv transport till och från skolan. Men man måste också göra andra insatser, till exempel i samhället genom säkra cykelvägar eller en stimulerande utemiljö. Men också samarbeta med föräldrar är viktigt och få dem också att vara mer aktiva, kanske tillsammans med sina barn eller att öka vardagstraskandet i vardagen.